Jag har ju varit Djurgårdssupporter sen jag kom till Sverige praktiskt taget. Så jag har ju tyckt att det var kul att träffa djurgårdare och sett dem på tunnelbanan och mässat en kompis. Ja, han är på tunnelbanan, varje sant, ta bild och sånt där. Så jag har ju varit på båda sidorna, om man säger. Så jag tycker det alltid har varit kul att höra hur de är och de, alltså när jag inte innan jag spelar, vad gör de på dagarna och vad har de, så det är ju intressant. Och då har jag, för mig blir det enkelt att bjuda tillbaka eftersom jag har ju varit på den sidan. Så jag tycker fortfarande att det är bra. För som fotbollsspelare är du väldigt, vad ska man säga, utsatt. Det är lätt att bara se om han har gjort dålig form. Så han har varit skit i 5 matcher och då kan du, han är så jävla dålig, han är så. Men sen är det världens skönaste person som kanske bara behöver få upp självförtroende lite. Och är man yngre till exempel så kollar man kanske, läser man i forum där det står fan dålig han är, han borde skickas hit. Så tror det kan vara bra lite för supporterna också att man får lära känna spelarna lite utanför och deras tankar och lite sånt där och bara inse att det är en människa bakom också. Det är inte bara någon vi tycker har varit jävla dålig 5 senaste matcherna eller sånt där. Och ja, de kanske har lite förståelse och så tänker man på alltså det andra också, om människan. Vem var det på tunnelbanan är min fråga som du berättat som en djurgård. Jag tänkte faktiskt om jag skulle säga det, sen var nej, det var Tobias Hysén faktiskt. Ja, det. Så det var jag och min kompis som, eller det var med honom, så tog jag ett foto och skickade till honom. Så det, ja. Stort, Tobbe. Ja.